Vi tycker att skidskytte är riktigt nice och förstår inte varför inte alla håller på med. Vår utmaning till er är att bjuda in alla era vänner på ett skidskytteparty där de får testa på skidskytte och varför inte dricka saft och grilla korv. Och presentera skidskyttepartyt i ett videoklipp.